flip på bitcoinmynt. Rubrik: kommer handeln med bitcoin att begränsas? Bild på kongressbyggnaden i Washington. Senaten i USA röstade nyligen igenom reglering av kryptovalutor. Förslaget innebär att alla som gör handel med bitcoin möjligt måste rapportera transaktionerna till amerikanska skatteverket, IRS. Bild på Andreas de Blanche. Citat: rapporteringskravet i infrastrukturplanen är väldigt brett och till och med omöjligt att uppfylla rent tekniskt, slutcitat, säger Andreas de Blanche, universitetslektor på Högskolan Väst. Andreas förklarar: detta påverkar det som skapar blocken i blockkedjan som alla transaktioner ligger i, så kallade miners, och vem som helst som skriver ett program eller app som gör det möjligt att skicka bitcoin till någon annan. Bild på räknemaskin. Citat: om detta hade varit Sverige hade det betytt att vi skulle vara tvungna att rapportera alla transaktioner som görs av studenterna i vår bitcoinkurs. Slutcitat. Andreas de Blanche, universitetslektor på Högskolan Väst. Amerikanska företag och privatpersoner som sysslar med bitcoin har protesterat. Bild på protester. Även representanthuset har röstat igenom planen. Klipp från Star Trek, nickande karaktärer. Andreas de Blanche tror att förslaget kan bli okej efter lite omarbetning. Andreas tror användningen av bitcoin kommer att öka. Några anledningar. 1. El Salvador införde bitcoin som officiell valuta tillsammans med US-dollar den 7 september. 2. Twitter har lanserat en bitcoin-tipping-funktion för iPhone så användarna kan ge varandra bitcoin. 3. USAs största biografkedja börjar nu i november ta emot betalningar i bitcoin. Animerad logga. Västpunkt. En digital produktion från Högskolan Väst. Slutlogotyp Högskolan Väst.